tar han över, blir yngst i maktens hus. Privata gym, dopning svårt att upptäcka. Mycket jobb för liten lön, tjejer sliter för små pengar. God kväll och välkommen till Jönköpings nytt. Det räckte inte med ommöbleringar. Det krävdes också helt nya kommunalrådsposter. Efter 1,5 månads förhandlingar så kunde till slut den politiska majoriteten i Jönköping presentera hur posterna ska besättas. Redan 2005 blev han landets yngsta kommunalråd, då i opposition. Idag blev moderaten Mats Gren Sveriges genom tiderna yngsta kommunstyrelseordförande. Tyngst av majoritetens 5 kommunalråd med ansvar för bland annat näringsliv och arbetsmarknad, blott 31 år gammal. Ja, alltså jag vet inte vilken ålder som är optimal för att bli ordförande i kommunstyrelsen. Men jag får väl citera Helmut Kohl som brukade säga så här att jag har underskattats i hela mitt politiska liv och jag har klarat mig väldigt bra på det sättet. Moderaterna tar särklassigt flest positioner i Jönköpingspolitiken och får också en ny arvoderad samordnare av majoritetspartierna. Och kristdemokraterna Acko Ankarberg är en av dem som nu får flytta ner ett pinnhål. Hon blir kommunalråd med ansvar för skola, social och omsorg. Nöjd med tanke på valresultatet, och hon försvarar dessutom att majoriteten nu inrättar fler kommunalrådsposter för att tillfredsställa alla i alliansen. Vår kommun har haft samma antal kommunalråd sedan kommunen startade 1971, så i det perspektivet kanske det inte är märkligt eftersom kommunens verksamhet har expanderat ofantligt sedan dess. Centern och Ann-Marie Nilsson tillhör valets förlorare. Hon får fortsatt ansvar för bland annat stadsbyggnad och miljö, men får släppa en kvart av sin kommunalrådspost. Det utrymmet ges bland annat till Folkpartiet som för första gången på 16 år får en trekvarts kommunalrådspost för kultur och integration. Därmed slipper kvinnofridsåklagaren och politikern Anna Mårtensson att sitta på flera stolar samtidigt. Det är ju därför som jag vill arbeta heltid som politiker. Det är ju för att jag egentligen haft 3 jobb, kan man säga. Jag har varit ordförande i Folkpartiet också. Och det är ganska splittrande att ha 3 olika roller. Så att jag ser ju fram emot att förhoppningsvis få möjligheten att kunna koncentrera mig bara på politiken. Det nya kommunalrådsutrymmet räcker också till att göra Birgit Sivers historisk. Hon blir Miljöpartiets första kommunalråd i Jönköping. Om så bara på halvtid med ansvar för fritid och konsumentfrågor. Nog så viktigt för ett parti som ingick i förra majoriteten men som ändå varit ganska osynligt. Jag tycker att vi har påverkat under de här 4 åren. Sen kanske vi kommer att synas mer när vi nu har en kommunalrådspost. Blir det mer miljöpolitik i kommunen med dig som kommunalråd? Ja. Men trots att också oppositionen i Jönköpings kommun får påökt med ytterligare en kvarts kommunalrådstjänst så är Socialdemokraterna mycket upprörda. Som menar att när majoriteten utan förhandlingar beslutar om fler kommunalråd så rubbar det den politiska balansen i kommunen. Man gör ju ett stort övertramp mot den tradition vi har haft i Jönköpings kommun under många år. Att vi förhandlar fram den politiska organisationen före valdagen. För att både majoritet och opposition, utan att ha vetskap om var man kommer att landa efter valdagen, ska ha bra arbetsförutsättningar. Nu så frångår man den principen, gör någonting helt annat än det vi är enighet i fullmäktige beslutade när det gäller den politiska organisationen. Och dessutom i spartider. När barnen och de äldre tappar resurser. Då ska politiken och politikens omfång breda ut sig och bli dyrare. Jag tycker det är anmärkningsvärt. Men kan inte ibland ändamålen helga medlen om det handlar om att få en beslutsfähig, stark majoritet i en kommun? Det har jag ju svårt att se. Om de inte klarar av att hålla sams, ska skattebetalarna då betala notan? Under en halvtimme i eftermiddag så spärrades polishuset, Skatteverket och socialtjänstens lokaler i centrala Värnamo av. Anledningen var att en misstänkt väska skulle undersökas av polisens bombgrupp från Malmö. Väskan har nu flyttats från polishuset, men polisen kan i nuläget inte svara på vad den innehöll. Förra veckan så bombhotades ett flerfamiljshus i Värnamo. Polisen hittade då en bombattrapp och 2 pojkar sitter häktade för det. Gymmen är i stort sett hjälplösa i bekämpandet av dopningpreparat. Och idag inleddes Sveriges största rättegång någonsin vad gäller dopning. Och bland de åtalade är flera smålänningar. Och den som tränar på ett privat gym kan egentligen äta hur mycket anabola steroider som helst utan att avslöjas.
Det här är Friskis och Svettis i Jönköping. Det är en förening ansluten till Riksidrottsförbundet, RF. Friskis och Svettis i Jönköping kan när som helst ringa RF och beställa dopingkontroll. Det här är Golds gym i Huskvarna. Det är ett privat gym. Dit kommer inte RFs kontrollanter. Det får de inte göra. Det beklagar ägaren. För jag tror ju att dopingproblemen i Sverige är ju, ligger ju till stor del hos de här privatägda anläggningarna naturligtvis. Och med tanke på hur vanligt det är och ofta så osynligt som det är, så tror jag att det behövs en insats. Anders på sitt gym, liksom personalen här på Friskus och Svettis, lägger naturligtvis märke till om någon medlem växer onaturligt fort. Vi är så medvetna att vi vet att det förekommer doping här liksom på alla gymmen i stan, eller alla gymmen i Sverige skulle jag gissa. Och skulle vi se det så kan jag eller vår gymansvarig eller någon av våra gyminstruktörer ta upp den frågan med vår medlem till exempel, eller den som tränar. Att vi ser att du har vuxit mycket här, hur mår du och hur tränar du till exempel. Fast då stannade vi ett samtal. Åker man däremot dit i en dopingkontroll blir man avstängd i 2 år. Men kontrollerna är inte gratis, inte heller för Friskis och Svettis. 4 prover utförda av RFs dopingkontrollanter kostar Friskis och Svettis 12 450 kronor. Anders vill också ha dopingkontroller på de privatägda gymmen. Men han vill dessutom ha bistånd. Naturligtvis den ekonomiska biten. Jag tror folk i allmänhet och framförallt mina medlemmar också skulle känna en ökad trygghet. Jag vet att det är dopingfritt här, va? En 15-åring misstänks ha stulit en Mercedesbil från Hedin Bil på Ljungarum. 2 nya Mercedes stals och en väktare lyckades gripa föraren till en av bilarna. En kille alltså på 15 år. Samtidigt så kom ytterligare en misstänkt bil som polisen stoppade. Och den visade sig vara lastad med stulen koppar. En man och en kvinna greps där. Så dags för några nyheter i korthet. Vid 4-tiden i morse stals datorer värda närmare 1 miljon kronor från Mediamarkt i Växjö. Tjuvarna tog sig in genom att göra ett hål i väggen. Kronobergspolisen har under förmiddagen gjort en teknisk undersökning på platsen. Det finns inga misstänkta i nuläget. I morse berättade vi om hur mentorer ska hjälpa invandrare i Växjö att ta sig in på den svenska arbetsmarknaden genom att bygga nätverk. Och personliga nätverk är grunden för att få jobb. Det säger Daniel Abrehe som jobbar med projektet Resurs Araby. I Sverige har vi lett oss mellan 60-80% av de som får jobb av kontaktnätverk. Det vill säga kusiner som jobbar på ett företag, grannar, före detta fotbolltränare och så vidare och så vidare. Och vi gör det är vi har rustat dem, vi har gett dem verktyg för att söka jobb när jobben kommer. Och nu jobben kommer och de som har inte fått jobb kommer att få jobb nu så småningom. Det har stormat rejält kring utvandrarnas hus i Växjö. Och att man haft svårt att komma överens är ingen överdrift. Bråket har gällt samarbetet mellan det landstings- och kommunägda bolaget Kulturparken och Emigrantinstitutet. Och vem av de 2 som skulle bestämma vad. Men nu ska man alltså vara överens och imorgon ska utvandrarnas hus öppna igen. 70 timmars arbetsvecka för mellan 2 och 8 000 kronor i månaden. Ja, så kan det se ut i hästbranschen. Och nu måste utbildningarna ta sitt ansvar för att lära eleverna att ställa krav när de kommer ut i arbetslivet. Det menar en mamma till en av tusentals hästtjejer. Det känns inte bra att de här unga tjejerna utnyttjas på grund av att de är så otroligt förälskade i dessa hästar. Den här lappen sitter uppe i häststallet på Ingestads naturbruksgymnasium. Den lilla tjejen som har skrivit den bor i byn och vill inget hellre än att få hjälpa till med hästarna. Och det kanske inte är så farligt när man är 9 år att man jobbar lite gratis. Men frågan är vilken betalning och vilka villkor som kommer att möta Amanda och Jolin när de har gått ut sin utbildning om knappt 3 år. Båda går i 1:an på naturbruksgymnasiet med inriktning ridsport och de kan inte tänka sig att jobba med något annat än hästar. Jag vill gärna bli uppfödare. Kunna föda upp en viss ras och liksom kunna tjäna pengar på det. Helst skulle man ju bli så här hoppstjärna eller dressyrryttare eller så, men ja, alla kan inte bli det. Men uppfödning eller något sånt skulle vara kul.
Ulla Lundegårds dotter tog studenten i våras ifrån ett ridgymnasium utanför Halmstad. Dottern vill inte själv medverka i det här inslaget, men Ulla är otroligt upprörd över de i hennes tycke slavliknande arbetsförhållanden som råder i ridbranschen. En arbetsgivare som dottern kom i kontakt med erbjöd mat, husrum och 2000 kronor i månaden. Nu har hon en lön på 8000 kronor i månaden och boendet betalt. Men då måste hon ofta jobba 70 timmar i veckan. Det som händer är ju faktiskt att de här, i alla fall min dotter då, att hon får fullt ansvar för den här lönen. Och hon är så trött så att jag kan tänka mig att arbetarskyddet skulle gärna gå in där och säga att du kanske ska vara ledig 2 dagar i sträck för att hämta igen dig. Men det existerar inte heller, utan hon är ledig en dag då och då. Det finns idag 46 naturbruksgymnasier i landet som erbjuder ridsport som inriktning. På den utbildning där Ullas dotter gick pratades det inte alls om fackliga eller arbetsrättsliga frågor under utbildningen. Men Kjell-Erik Sagerbrandt som är ansvarig för ridsport i Ingelstad tycker att hans skola tar den diskussionen. Vi har avtal i Sverige och vi förbereder dem på det. Vi har kurser där vi förklarar för dem vad det innebär att jobba. Både i rätt, vad man har för skyldigheter och rättigheter, och där går vi igenom alltihopa. Så jag vill påstå att de vet vad man har rätt att kräva. Risken är i många fall att föräldrarna till de elever som har gått ut en ridsportutbildning måste hjälpa till för att deras barn ska klara sig ekonomiskt. Och Amanda, som själv kommer ifrån en hästfamilj, har redan tänkt på den utvägen. Be föräldrarna sponsra lite. Det blir alltid så. Men någon som har gått ut i gymnasiet, en byggjobbare till exempel, som har gått bygg- och anläggningslinjen och får ett jobb där, behöver ju sällan be mamma och pappa om hjälp. Vad tänker du om det? Jag tycker faktiskt att det är lite orättvist att vi som är på ridsport, att vi ställs liksom sist i ledet. Att vi inte får lika mycket som alla andra. Vill vi föräldrar sponsra de här hästgårdarna? Det är ju det som är frågan. Och nu är det dags för vädret. Ja, nu under kvällen och natten så kan det bildas en hel del dis och dimma. Men sen fram på dagen imorgon så bör dimman försvinna. Men det bjuds ändå på en dag med ganska så mycket moln, även om det kan vara en del luckor i molntäcket i alla fall inledningsvis under dagen. Men sen så kommer det börja mulna på här sydväst ifrån, och vi har också ett område med regn som senare under tisdagen kommer att röra sig åt nordost. Men temperaturerna imorgon mitt på dagen, de håller sig någonstans här mellan 6 och 8 grader ungefär, samtidigt som vi har en svag till måttlig sydvind som kommer att börja öka på något efterhand. Som sagt, regnet drar bort sen till onsdagen, men ett nytt område med regn kommer in från sydväst, och det blir återigen en ostadig dag här med en hel del regn och också tidvis blåsigt med vindar upp mot Kuling här längs med delar av ostkusten. Men också ganska så milt här med sydvästvindar så att vi kan få upp temperaturen till uppemot 10 grader ungefär längs med ostligaste Småland. Sen framöver under veckan här för Smålands kustland så ser det ut att bli uppehållsväder och växlande molnighet, och temperaturen håller sig på strax under 10 graders strecket ungefär. Och till sist de inre delarna av Småland, även här ser det ut att bli uppehållsväder. Faktiskt ganska så goda solchanser främst under torsdagen och fredagen. Men sen så kan väl molnigheten börja öka på lite grann under lördagen. Och temperaturerna som ni ser, de ligger någonstans mellan 5 och 7 grader. Jag sitter vid datorn och kollar på tv. Varje morgon, varje kväll. Datoranvändandet blir allt vanligare bland små barn. Och Ylva från Jönköping är ett av många som vid tidig ålder kan det här med datorer. Imorgon alltså i Jönköpings nytt. 22.15 är vi tillbaka igen. Ses då. Trevlig kväll.